små förflyttningar. Då utgår vi också från grundpositionen där vi var. Och nu så gäller det bara att gå på knäna så fort som möjligt. Är ni med? Så bara. Samma sak gäller här. Att överkroppen så still som möjligt. Ni får till magen och har er så stilla som möjligt på överkroppen. Han håller ju mer eller mindre fötterna bak i luft hela tiden. Det är inte ofta han sätter en ducka. Ibland, men det är inte så ofta. Nej, det blir ju inte bara så här. Nej, men det är knäna inte framför. Utan det är knäna som rör sig. Men det är grejerna. Få knäna så fort som möjligt. Är ni med? Så va. Samma sak gäller här, att överkroppen så still som möjligt. Ni får till magen och har det så stilla som möjligt överkroppen.